Eriksson. Oj, att den bara... Jag har märkt kvartkoppen i sista stund. Ja, förlåt. Ja, det går inte att undkomma dig väl? Oj, den heliga Aiton. Åh, herregud. Herregud. Åh, herregud. Åh, en Jesper special. Kör något Jesper special. En scissor edge, eller något. Vet du vad en scissor edge är? Det är bättre än en knife edge. Oj. Jag kan sånt. Och jag kan upp och landade. Bara att man konverterar planet till konfetti. Typ så. Oj, och jag har spelat in den. Ja, jag trodde du skulle höra ju braket sen, för jag har inte lyft här för det är så många i luften. Jag vill inte paja någon annans plan. Det räcker med mitt eget. Nu var det där, ja. Det är Hans, ja. Det var snyggt. Oj, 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 oj. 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 Stackar vi. Hopp, Hans. Oj, oj, oj. Oj, det var nära. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Fuh. Jesper hjälper. Jesper lyser. Oj. Oj, oj. Oj. Gör det, gör det. Åh, du säger att... Du säger att tyngdkraften, det löser allt.
Jag trodde du var modigare faktiskt. Och det fastnar inte. Vi har tyngt vatten. Det håller ju på att klara sig. Och det gick.